Socker är alltid en bra start på dagen, jävla kul och grabb. Men det vet ju inte du om. Vi kommer att dö. Alltså. Jag har i näbben. Pungslag då. Kunga slaget på han. Du gav en glasögonen. Ryckan i tomte skägget. Fläta skägget på han. Visa vem som har bäst frukostflingor. Dropkick! Vem är bäst start på dagen? Time limit. Så jävla länge har vi hållit på. Kör upp det värsta. Ner man i hörle. Ner i hörle med han. Ska fan sin frostis ärsle på att klara jag. Det kommer bli drag. Socker är alltid en bra start på dagen. Jävla kul och grabb. Men det vet ju inte du om. Nu äter du din jävla majsflinga och slutar med det. Det är bra för tarmflora. Man vaknar till jättebra på morgonen. Sug min tarmflora, Kellos.